fira Pride som vi har här idag. Fantastiskt! Communist Youth Organization! Kan du läsa resten av texten? Solidaritet för Iran, både med bil och parad. Och det är alltså många inslag som representerar andra delar av världen. Tack så mycket! Som också säger, stop violence against LGBT in Iran. En organisation som alltså arbetar för ungdomar, studenters, kvinnor och homosexuellas rättigheter.